Min underkropp blir en nederdel på en vinge som man kan skriva med. Jag skriver en av de första meningarna. Det brinner i Zlatans barndom. Om jag vore Zlatan, nu kom den tredje konjunktiven. Om jag vore Zlatan skulle jag döma mig till framtiden. Att försöka göra mitt yttersta för att upphäva den konstlade gränsen mellan dig och mig. Svart och brun, blek och färgad. Du får 1 miljon kronor av mig, du som sitter där. Du hittar en enda vit människa på jorden. Och så får du 30 magnetiska kronor om du hittar en svart, brun eller färgad. Som vi fuskar med konnotationerna. Som vi fuskar med orden. Som vi fuskar med genetiken och biologin och kemin. Finns inga vita människor på jorden. Finns bara bleka, bruna, färgade, svarta. Inte en enda bestämt barn ska födas, när hon ska födas, vem som ska vara hennes mamma eller pappa. 1 av 3 människor i jorden är antingen kines, indier eller afrikan. Vet du vad vi ska göra i världen nu? Vi ska bilda en armé för att förändra det som så lätt kan förändras. Vad sa jag i mitt sommarprogram den 27 juni 2008? Jag formulerade 5 etiska, praktiska regler. De lyder så här. Du slår inte kvinnor, du köper inte kvinnor. Du ägnar inte åt sexualitet med barn. Du slår inte gamla människor, du rånar inte gamla människor. Du startar inte krig. Sedan den 7 maj 1945 har det gått fred på jorden i sammanlagt 12 dagar. Vilken skam. Vilken skam för mänskligheten. Att vi beter oss som om det vore determinerat. Det är det inte alls. Det är mänskliga, etiska val som varenda gång avgör. Ett första världskrig 14-18, andra världskrig 39-45, Koreakriget, Vietnam, Afghanistan, Irak, Iran. Vilken skam för mänskligheten. Vet du varför George W. Bush har en initial mellan för och efternamn? Det är därför att war stavas med W som första bokstav. Den sätter jag klockrent till. Så enkelt och så stort är det på denna jord. Så stort är det på denna jord.